Ja, då har vi kommit till nästa tal här på scen 2. Ska vi presentera Jonas Nilsson, dokumentärfilmare och grundare av Palestra Media. Välkommen Jonas, upp på Tack så scen. mycket, tack så mycket. Nej, det är helt underbart att vara här efter förra dokumentärfilmen Makthavarna du aldrig valde. För den filmen belyser någonting som den här mässan personifierar på ett väldigt intimt plan över vad de här makthavarna absolut inte vill. Och det kommer till yttrandefrihetsfrågan. När jag går runt här på den här mässan och även mässan som hölls här i våras så finns det en sak som man finner här som man inte finner någonstans annars i det här samhället. Och det är att människor från olika livsåskådningar, olika grupperingar, olika ideologiska hemmiljöer kan faktiskt komma samman och föra ett fritt samtal över hur de uppfattar problemen här i samhället. Och det fungerar ifall man har en viss mått av ideologisk flexibilitet och gör välmenade tolkningar över vad ens meningsmotståndare önskar och vad de vill uppnå. Gör man välvilliga tolkningar av ens meningsmotståndare så kan man alltid utgå ifrån att det de säger ämnar för att deras grupp ska få det bra oavsett hur den gruppen definieras. Och varför de här makthavarna i de globalistiska organisationerna, de internationella organisationerna likt World Economic Forum avskyr den här formen av yttrandefrihet är just för att människor från olika grupperingar, från olika bakgrunder faktiskt förs samman och tillsammans i det öppna fria samtalet kan sätta fingret på varför går det fel med samhället. Det finns ingenting som de här makthavarna hellre vill att vi ska sitta här och bråka om huruvida vilken skattesats vi ska ha inför kommande valet, vilken välfärdspolitik vi ska föra, över huruvida vi har ett patriarkalt könsförtryck eller inte. Alla de här periferia frågorna får man riktar upp blicken mot horisonten över de problem som faktiskt har det här samhället. Så länge vi bråkar om de sakerna gör att vi aldrig ser det här skuggmonstret som påverkar samhället i en sån oerhörd utsträckning som skapar sånt oerhört lidande bland oss. Och när vi har det här öppna fria samtalet, ja men då kan vi kanalisera och analysera de här grundfundamentala problemen som finns, som kommer i svallvågen utav globalismen och de här internationella organisationen och den globala storfinansen. Och därför så ser vi inte sådana här sammanslutningar inom de etablerade mediekanalerna. Det blir som att är det andra åsiktsyttringar än självaste narrativet som kommer på tal inom en etablerad mediekanal så är det ingenting annat än en skuggboxningsmatch. De tillsätter en person som är en karikatyr utav de åsiktsyttringarna som faller är någon dissident som står för. Alternativt att det är en etablissemangsperson som gör en handgubbeskonstruktion över den kritiken mot den internationella globala storfinansen och väljer att dekonstruera den handgubben snarare än faktiskt den konstruktiva kritik som vi har fog för. Och för att ha ett riktigt samtal, ja, men då måste man också ha riktiga aktörer som står bakom de åsiktsyttringarna som man har från den grupperingen. Det finns ingen som kan ta ett tolkningsföreträde för den egna gruppen än en egen representant från den gruppen. Och det är där de håller oss utanför narrativet och vi inte får komma till tals. Och det är viktigt med den här formen av yttrandefrihet att kunna vara sann mot sig själv och vara sann mot andra. För jag tror Sverige i synnerhet har enorma problem med det här, vilket också är anledningen till varför vi har en väldigt väl utarbetad alternativ mediekanal. För länder som har mindre problem av det här har också dämpade effekter från problemet. Och tar man då Sverige som ett extremt exempel så är det väldigt många människor som sätter på sig en mask i alla möjliga olika sociala kontexter som de befinner sig i.
Är de i arbetsmiljön, beroende av inkomsten som kommer där, obekvämligheten med att kunna tala fritt om man tänker om vissa saker. Så man förhåller hela sitt väsen, sitt tänkande och börjar formulera sina tankar utifrån hur kommer det jag säger mottas av de människorna som befinner sig där och då. Och sen så förändras det när den sociala kontexten förändras från arbetsmiljön till exempel till hemmamiljön när man sitter med släkt och vänner. Så för att verkligen kunna ha yttrandefrihet så måste det här börja luckras upp och den ömsesidiga respekten för det öppna samtalet måste återinföras. Och det här är ju någonting som globalisterna verkligen inte vill. Och det kommer lite till kärnan vad vårt uppföljningsprojekt på den här dokumentären Makthavarna du aldrig valde. Och det är hur de befäster den här makten med hjälp av berättelsen, narrativstyrningen, som har nu populariserats med begreppet mass formation. Och vissa lägger även till mass formation psychosis för att den här grupppsykologin har likheter med vad en psykos är på individnivå, fast nu på kollektiv nivå. Och det finns vissa saker då som de arbetar med för att upprätthålla det här kollektiva vansinnet, om man kan kalla det. Och ett är att gärna isolera människor. Och då ser vi mycket av de åtgärder vi haft under pandemiåren, att de har varit orienterade till att människor ska känna sig ensamma. De ska misstro alternativa mediekanaler. Allt som är sant är det som kommer från de regeringstrogna kanalerna, fall inte från regeringen själv eller de internationella organisationerna likt Världshälsoorganisationen. Och en bra utgångspunkt för ett sånt här medieprojekt är att vi faktiskt befinner oss i valår. Vi har val här snart och man skulle kunna göra pitchen redan innan valet, för det är nog ingen här som blir överraskad över vad valresultatet kommer att vara. Vi vet det redan nu, oavsett vilket block det är som vinner, så vet vi att den globalistiska linjen kommer att fortsätta i vad de önskar, en oförminskad takt i alla fall. Men om man nu väntar med pitchen till eftervalet, så blir ju frågeställningen så här att de breda folklagren i Sverige börjar resonera vid att vi har fundamentala problem i det här samhället rörande kriminalitet, migrationen, inflationen som börjar komma nu och större splittringar i samhället. Det är någonting som börjar bli svårt att förneka annat än för de största fanatikerna till det här etablissemanget. Och trots att vi börjar få en utökad medvetenhet kring de här problemen, så går man ändå och röstar på exakt samma partier som man alltid har röstat på. Och man kommer att fortsätta rösta på dem. Man är inrutad i det mönstret. Och man hålls fast vid att tänka innanför den här boxapparaturen. Så det spelar lite mindre roll. Och det är ett ganska tydligt exempel på när man betraktar den här mass formation över hur den uppstår, vad den faktiskt får för utfall. Och den grävande studien som man verkligen vill belysa på är att få en utökad förståelse till hur den här grupppsykologin fungerar och hur den här grupppsykologin, alltså oss själva som människor utifrån nästan en antropologisk utgångspunkt, över vilka skadeverkningar det kan få på ett samhälle när det blir illasinnade människor som är i kontroll över medienarrativet, som sätter sig på ett mandat att äga berättelsen som ska förmedlas vidare till folket. Tack Jonas, måste bara avsluta där. Så det är vad vi ska fokusera på och lägga all fokus på, att utöka det allmänna medvetandet till hur den här grupppsykologin manipuleras av de här internationella organisationerna och vad vi kan göra för att motverka det. Tack så mycket. Stort tack. Tack. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd.